Gud, förmiddag, det är torsdag idag. Jag ska till ditt och datt, jag är på väg. Jag är lite tidig som vanligt och ja, det är så vanligt. Jag var i klockan närmare 9:30, kan skriva tiden här i Mutius. Så svårt är jag klara sig nu. Det är minusgrader, 2 minus. Jag har mina vinterkängor, jag har den här lite tjockare jackan. Som många tar som en vinterjacka, fast inte är det. Och den här vinterkepsen. Och jag är varm. Jag är så jäkla varm. Oj. I alla fall så ska jag bara vara inomhus idag. Jag hoppas inte mina fötter kokar över. Så alltså seriöst, från och med idag. Jämt till helgen ska det äda gympaskor med dubbelsomborg. Jag tar jättegärna på mig de här i tjockare leggings jämt till att det är liksom under 10. Jämt till plusgrader. Faktiskt, jag har faktiskt inte med mina naglar. Jag vet inte vad jag skulle ha gjort det. Jag skulle ha gjort det i tisdags. Ty borta, det gamla. Och så tänkte jag, jag gör det i morgon, på morgonen, men alltså jag fuckar ur tiden igen. Alltså det var det sjukaste. Helt plötsligt så hade jag bara en halvtimme på mig att ta på mig. Och då var det också vinterskorna, men då var det faktiskt kallare igår. Och i och med att jag måste ha vinterskorna, det är ju, jag har ju problem med högerfoten jämte till skon. Så jag måste ju tejpa fast pads på min fot. För att det inte ska göra ont. Så ja. Men i det bland annat därför jag kände lite så. Fan, har vintern kommit igen och ska jag ha det så. Jag tycker om skorna men inte jämt till situation. Nu är man ändå rätt trött på den här vintern också. Allmänt. Och lite så. Men många går faktiskt med gympaskor. Det är nu bara jag som har mina vinterkängor som var lite så. Kakade. Faktiskt, men i alla fall. Man är som man är. Jag hatar att frysa om fötterna. Det är det värsta jag vet. Men yes, det är tänkt att jag ska ner om till Malmö till helgen. Bara lördagen. Bara ner om. Faktiskt. Och så ska jag hem igen. Så. Men då ska jag ha dessa. Eller sådana här lite tjockare leggings tänkte jag. Faktiskt. Och. Men gympaskorna. Det börjar bli kallt i skorna nu när jag sitter och väntar på bussen. Så det är här. Tandkräm. Nice. Jag har bara tänderna i alla fall. Yes, yes. Nej, men jag ska sitta och vänta på bussen. Ta det chill. Tjenixen. Precis hemkommen och avklädd. Jag är så äcklig. Jag har gått hem. Alltså, hör och häpna. Jag har gått hem. Jag hade mobilen i den lilla midjeväskan. Och den hade jag runt alltså, tjocktröjan och jackan ovanpå. Kom fram till att den här blåa väskan. Nu behöver jag nu solglasögonen. Så den står ju på här. Så kom vi på. Alltså jag spände in och spände in och spände in. Och så ändå så var det som att jag var för bredaxlad jämte till. Alltså här. Inte när jag. Den satt bra i ryggen men den ville kossa över axeln som att den var för kort på något sätt. Det gjorde inte ont, det var bara obehagligt. Nu ska vi se här, jag har ju. Lite inne på att gå över till fjällrucksäck. Här är en haj. Det är den stora, den på 16 liter. Den är lite. En aning maffig. Här är. Ja. Eller vad säger jag? 18. Detta är på 16. Denna skulle jag kunna. Kanske ha till jobb. Alltså den är så skitig. Nej. Nej. Du är pensionerad för länge sedan. Nu får jag se ut med att det blir en stor en. Istället ut med grejerna härifrån.
istället. För jag använder inte paraply längre. Så det låter som att jag har öppet fönster, men det är det faktiskt inte. Shit. Jag blev lite så, vad fan har jag öppet någonstans? Men jag har inte öppet. Jag vill inte till de fönsterna. Det var på balkongdörren för att komma ut. Så. Och med dem. Ja, men då blir det den. Och då blir det även jobbrelaterat och privat. Privat, men ja. Ja. Och jag får spänna ut det här. Ja, men de är helt utspända, vad bra. För de är väldigt små, de här banden, tycker jag. Stänger bara kongdörren igen. Alltså, jag ursäktar inte mig att jag ser för jävlig ut. Det är för att jag är så varm. Jag stänger här igen. Jo, här kommer en e-moppe på fyra hjul. Ser ut som en bil fast det är en motor i jämte till moppeversion. Så den kör bara i 50 km i timmen. Om man inte trimmar den. Så. Så det blir den här jag går över till. Det är den som är lite brun. Grön. Så liksom. Yes. Så den ska jag gå över till sen. Jag är nog rätt chill med det faktiskt ändå. Jag ska visa skillnaden sen. Jag måste sätta mig ner och dricka. Vad har vi här i? Oh, den är nästan full. Fan vad bra. Jag måste ha någonting och äta. Jag tänkte ta mig muffins. Det är det enda som är mitt, alltså sämsta. Jag måste ta mig, vänta lite. Det är mitt sämsta. Just då, nu måste jag resa på Arslan. Nej, men jag kanske inte alls säga. Jag är inbrottssäker i smörsar. Nej. Ibland går det inte. Då måste jag hämta gaffel. Sax. Alltså det är ju bra att det sitter så hårt jämt till runt om. Men här var man för tre. Ja, jag ska visa ryggsäckarna sen faktiskt. Den blåa. Jag ska lägga dem på sängen sen. För rävryggsäcken. De har rätt många olika ryggsäckar. Men den som man... Den hette något speciellt. Man hade något smeknamn på den jämte till situationen. Jag kommer ihåg, det var 2018. Jag ville så jättegärna ha. Och då bodde jag ju kvar i Arlöv. Så jag hade ju psykolog. Ja, det hade jag. Jämt till den situationen där så hade jag psykolog. Istället för kurator. Och jag såg alla ha den här jävla ryggsäcken i alla dess färger och olika storlekar. Och jag ville bara ha en. Pappa och hans fru hjälpte mig med den lilla där. De andra två har jag faktiskt köpt själv för egna pengar. Jag köpte den brun, eller den gröna. Och sen var det en till jag köpt. Så jag har två stora faktiskt. För den ena. Alltså jag har slitit ut dem rätt bra. Men det är så bättre. Alltså, det är deras typ av tyg. Hem till fjärrhalsryggsäckarna. Det är lite så som läder. Desto mer du använder det, desto bättre är det. Det är lite så. Åh, jag har varit. Detta är nu det fullaste. Jag kände liksom så. Om jag går hem idag så får jag ta mig en choklad. Muffins när jag kommer hem. Och det sista. Alltså det har varit minusgrader. 2+. Jag kollar faktiskt aldrig graderna när jag gick hem. För det spelar mig liksom ingen roll. Oavsett om jag hade gått hem. Eller om jag hade tagit bussen. Jag hade ändå vinterkängorna. Jag ska inte ta dem någon mer. Alltså det var sista gången för detta året. Jämte till i december månad. Nu. Alltså liksom som kommer. Nu är det liksom i så fall mina gympaskor med dubbelstrumpor istället.
Det är lite för varmt faktiskt. Och sen är det lite så svårt också. Att om det blåser lite precis som det gjorde igår, så blev det kallt. Om jag inte hade haft kängorna då, så hade jag frusat. Alltså mina tår hade varit blåa. I och med att jag går så pass mycket som jag gör. Och jag gör så mycket mer här än vad jag gjorde i Arlöv. Alltså det är så skönt. Det är så skönt. Inte när jag väl går, men när jag har... just det, var nu på onsdag jag ska vara på det nya stället. Nästa onsdag därefter så är det stängt. Alla dagar i verksamhet stänger. Då tänkte jag faktiskt gå. Jag vill verkligen försöka ta den promenaden jämt till den situationen där. Tack på mig som att jag skulle ner och jobba. Käka lunch. Och jag... 20 över 12 med kvart över 12 gå rundan och gå så att jag skulle gå till verksamheten, men inte ända till dörren. Om det är så att det är människor där inne, så tror de att jag är borta. Men så jag har något hum om tid och tid och rum jämt till promenaden. Om jag behöver utöka tiden. Eller om jag är bra på marginalen. För att jag är hellre lite tidigare än att det blir för precis tajt eller för senat. Och sen är det ju lite till dag också. Fast det är bra väder, så kan man ju må sig halvdåligt. Och i och med att det är det psykiska jag pratar om, så... Ja. Det var gott. Gud. Ska jag ta vissa ryggsäckarna? Så det är också gjort, så kan jag få hoppa in i duschen, för jag känner lite så... Jag har inte bytat om idag. Jag har faktiskt inte gjort det. Så jag känner lite så att jag ska behöva göra det. Yes, vi ses i sovrummet. Så, jag vet inte hur jävla intressant detta är, men jag vill ändå ge en... alltså som man ser ryggsäckarna, att där är lite skillnad på dem jämt till situation faktiskt. Och sen är storleken naturligtvis, det är verkligen tripp-trapp-trull. De ligger lite fel, men i alla fall, vi börjar med den röda. Den blåa ligger i mitten, och fjällrävsryggsäcken ligger längst ut jämt till fotändan. Jag vänder kameran. Så, den här köpte jag här i Kristianstad. Alltså jag har älskat den jättemycket. Mitt problem är bara det att den är väldigt svår här att öppna upp. Alltså, den tar slut här. Jag vill öppna upp den ännu mer. Och det är i och för sig bara botten så, men jag har rätt inte. Den blev väldigt lätt bucklig, lite som den här. Den ser tjock ut. Och här är ju grejer i den ju, men ja. Och den var ju bra, för att den kunde ju öppna rejält. Och där var också två vattenhållare på sidan som den har. Och så två vattenhållare där. Men den är ju skitbra, för att den, när man gör helt och hållet och kommer in jämt till botten, invändet. En sån dock och en vattenhållare bara.
Jag vet inte vad, vad det heter, men. Och sen har vi ju den här där man kan ha sin dator i. Och jag äger ju ingen dator, så jag har mina kläder i den. Som jag haft tidigare. Så det är ju det här fyrkantiga runda jag vill ha tillbaka. Men jag tycker ju väldigt mycket om denna också, fast den är röd. Och jag har kollat på en annan och gick säkert lite sådär. Så att jag vet inte, jag är lite mer inne på. Jag är mer inne, alltså jag är inne. Jag kan ta tillbaka den röda ändå. Fast den är för jävlig att packa i. Alltså, när jag väl packar, alltså. Så är det faktiskt okej. Okay. Det är så svårt. Det är jättesvårt verkligen. Väldigt. För när jag har kläderna i felrövsryggsäcken jämt till där man har eller där vad heter det, datafacket, då syns inte att jag har kläder med mig när jag bara har tröja och BH. Och sen har jag bara grejer i stora facket. Och då hade det nästan varit bättre med den lilla fjärdröksryggsäcken, den som är 16 och den är på 18 liter. Så att, och den blåa är på 25 liter och den röda är på, vad fasiken då den på, 50. Så ja, fjällrövsryggsäcken är ju större automatiskt. Det är ju verkligen tripp-trapp-trull. Så det är ju antingen den röda eller fjällrövan. För den blåa går inte jämt till axlarna. Jag får ge upp den. Så jag får packa och kolla och känna och klämma. För denna röda är ju bara att jag kan klämma den här på sidan. Jag vet inte om ni ser, det är jättedåligt ljus. Men det kan jag inte med fjällräven. Och när man klämmer fast den här på sidan. Eller hur ska jag förklara det? Ska vi säga denna funktionen här. Då blir ju ryggsäcken automatiskt mindre också. Alltså den håller tillbaka ryggsäcken. Det gör den på fjällrävsryggsäcken. Den blir bara stor. Alltså det var en gång jag var på i Lund. Och hade denna. Fjällrävsryggsäcken. Jag vet inte vad jag hade i den om jag ska vara riktigt ärlig. Och jag dunkar i en äldre kvinna. Jämt till ryggsäcken. För att jag är nästan i 2 pers jämt till den situationen. Så ja, men jag får känna efter lite. Klämmer sig helt enkelt. Jag ska faktiskt göra det nu. Så jag vet vad jag ska ha jämt till så. Så detta blev videon idag. Jag ska snart hoppa in i duschen. Jag ska snart påbörja med maten så jag kan lägga mig ner och vila sen. Så jag förhoppningsvis inte blir så jäkla övertrött till sängläggning. Men ja, för jag blir så övertrött så jag gråter och klamrar mig själv. Inte bra. Men i alla fall, nu ska vi se här. Ja, det är det jag ska göra nu. Och sen tänkte jag se om jag filmar någonting jämt till Malmö. Jag vet inte. Jag känner lite så att jag filmar väldigt så här lite här och lite där. Ibland blir det varje dag och ibland blir det många dagar emellan. Och alltså lite så. Det är skönt på så sätt, men jag vet inte vad ni tycker om det egentligen. Det blir ju liksom inget sammanhang egentligen. Och mitt liv har ingen jävla sammanhang. Finns ingen röd tråd. Så det är ju den. Nej, men i alla fall. Jag fixar med det här. Vi ses när vi ses igen. Ni får ha det så bra. Och så. Ja, så får ni ha det så bra. Jag säger faktiskt redan nu. Godnatt och sov gott, för jag ser i kors.